Gustav Johansson från Mariestad. Och så längst ut då startar med 8, David Jonsson, Vara Motorklubb. 9 poäng har han. Johansson på fjärde och Jonsson på femte som har 9 poäng. Då Jonsson upp på en fjärde plats. Så har vi en varning också på Söderqvist. Och kvart på Isabel. Gustav Johansson. Det måste vara någon form av rekord i gång kvartan. Det har väl inte ens Per Eklund lyckats med. Nej, han fick svart flagg. Jimmy Gudmundsson fick svart flagg, även han. Det fick ju Gustav Johansson också. Vi hade en varning på Söderqvist. De har snart utslitna siffrorna där nere. De målar i dem till anpasset. Kom igen nu, Glas! Fem poäng till Claes Wennberg.